Jag heter Kerstin Angel och är ordförande i barnutbildningsnämnden här i Falkenbergs kommun. I början var det ett litet internt uttryck som några av oss använde. Men efterhand kände vi att vi vill gå vidare med det här uttrycket och försöka sätta det som en vision i hela vår organisation. För vi tror att det är en väldigt viktig framgångsfaktor att vi alla tillsammans känner till hur vi tänker och resonerar kring målen vi har för vårt uppdrag. Varför valde vi då de här orden? Alla ska lyckas som vår vision. Vi måste i kommunerna i Sverige ta det kompensatoriska uppdraget på fullt allvar och inte skylla elevernas resultat på deras bakgrund. Det är vårt uppdrag att skapa lärmiljöer så att alla har samma möjligheter. Lyckas, det handlar om att vi vill betona att skolans uppdrag inte bara handlar om bra betyg. Betyg är det som är enkelt mätbart resultat. Men utbildningens syfte och uppdrag handlar om mycket mer. När vi skulle välja ett ord att binda samman alla och lyckas, så valde vi alla ska lyckas. För mig så blir det en uppmaning som triggar mig. Jag tänker alla ska, då ger jag mig inte, utan jag kämpar ända in i kaket, som man säger, och vi kavlar upp ärmarna och vi tillsammans hjälps åt. Organisationen och vi tillsammans, om man är klar över hur ett lag fungerar, då har vi mycket större möjligheter att nå framgång med våra resultat och i det här svåra uppdraget. Ett framgångsrikt lag, ett duktigt lag, vet ju självklart vad uppdraget är, vad matchen går ut på. Men ett framgångsrikt lag handlar inte om att man är många tillsammans som springer på samma bollar. Utan ett duktigt lag, då är varje spelare helt klar över vad är mitt uppdrag, vad förväntas jag utföra och vad är min kompetens i detta. Samtidigt som man också är medveten om, har förståelse och respekt för de andra spelarnas position och kunnande för att vi tillsammans ska nå bättre resultat. Så tänker jag mig när jag ser vår organisation som ett lag och laget som ett medel för att vi i Falkenberg ska kunna bli ännu bättre på att ge våra barn den utbildning de har rätt till enligt skollagen.